äntligen lyckas få honom att ta det här steget. Och du ser ju själv, när allt får... Här har vi SJ är lika med dollartecken. Det låter lite konstigt kan man tycka, va? Men det betyder i sin symbol betyder det att om SJ hade haft pengar i vintras när det var så mycket snö på rälsen, va? Så hade de kunnat ta en ballong på tåget, alltså det kostar pengar, och lyfta upp den på rälsen och så kunna hålla tiderna fram och tillbaka med städerna. Så ser jag på denna bilden. Om vi nu går på den här nere, vad kan det vara för någonting? Jo, det kan vara en tandläkarstol innan patienten har kommit, va? Det är därför den nämligen är tom. Det är mycket begåvad målare här, Sven. Ursäkta. Det är samma sak. Du där, för fan. Kan du gå med mig och ta en bira? Jag måste snacka med dig lite. Men jag hela tiden måste sticka nu. Oj, nu kommer han till igen också. Det här är min bästa polare, Sven. Du från det ena till det andra. Vad fan är detta här för något? Men det är ju mitt, för fan. Det är ju mitt.